Första dagen så säger Kajsa, åh, vi har fått en ny flicka i klassen, vad heter du då? Då säger jag, Kristina Hartin. Alla skrattar, så närkingiska hade de aldrig hört i Arboga kyrkskola. Så då blev jag alldeles tyst liksom i flera månader tills jag hade lärt mig att inte säga Kristina Hartin. Ja. Och Kajsa då, hon var ju så extremt annorlunda mot alla lärare som fanns i Arboga och Örebro med omnejd liksom. Det var ju gamla perukstockar och Kajsa. Hon var ju en 24 års brallis. Är det någon här som är 24 ungefär? Ja. 23. Du, 23? Ja, barnbarn. Ja. Jag tänker då att hon kommer där. Långt hår, Kajsa hade långt hår, hästsvans här uppe som åkte hit och dit så här när hon gick så här, den for hit och dit. Och sen hade hon långbyxor. Och det fattade inte jag hur hon kunde få ha. För att jag blev lärare 20 år senare. Och jag fick inte ha långbyxor i tjänsten. Man skulle ju ha dräkt och kjol. Man skulle se proper ut. Kajsa hade långbyxor, polotröja, jättefin figur, fina tuttar så här. Och håret som gick så här. Och sen hennes man, han hade ju motorcykel. Så Kajsa satt ju på bönpallen brum, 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 när hon kom till skolan och hon hoppade av och hon pussade honom. Så vi såg alla skolbarnen liksom. Vi hade en fröken som pussade en kille, det var ju jättespännande. Ja, men jag har undrat sen hur Kajsa egentligen hade det med sina kollegor, med de här gamla perukstockarna. Då måste jag ha tyckt att ja, att hon hotar på något sätt deras lärarstil och sådär. Jag vet inte hur det var. Det har vi inte pratat om någon gång, du och jag, Kajsa. Så du har inte berättat för mig hur det var. Men de måste väl ha försökt kväsa dig på alla sätt. Jag vet inte. Men Kajsa var stark. Gick sin egen väg. Och sen visade det sig att hon kunde busvissla. Så när de andra lärarna liksom stack ut en klocka så här, dong, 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 nu är det dags att gå in, så stack hon ut huvudet och busvisslade. Ja, och lektionerna, det var ju, det liknade ju inget vi hade hört med om förut. Hon nämligen, hon var ju nyutbildad, hade ju lärt sig hur man ska vara som modern pedagog. Och hon hade ju fått lära sig då att man skulle undervisa barnen, sexualundervisa barnen. Det fanns inte i Arboga. Det fanns inte. Jag tror det kom med dig. Eller om det bara var i våran klass. Jag törs inte säga det. I alla fall, Kajsa, hon ritar stora snoppar på där. Stora snoppar. Och hon berättade spännande saker som hände in i kroppen. Och varför det hände in i kroppen. Och jag menar hur man skulle få det till att hända in i kroppen. Hon tyckte det var så spännande. Ni anar inte. Vi är och sen gick vi ut på rasten naturligtvis och berättade för alla på gården. Åh, ni skulle veta vad hon fröken har berättat. Det är så här och det är så här. Och de förmodade, de gick väl till sina lärare och krävde att få bli sexualundervisade. Och hur det slutade har jag ingen aning om. Men Kajsa, hon körde sitt race liksom. Hon satt inte i katedern heller. Hon satt liksom lite så här med halva skinkan på katederhörnet så här. Hon liksom pratade med oss så här. Ja, det var så bra. Hon var så modern och hon var så gränsöverskridande liksom så där. Skolan var ju så här inrutad. Fortfarande skulle jag nästan vilja säga. Du var ju verkligen en som gick utanför alla de här spikade ramarna och vi älskade dig för det var bara så härligt. Och sen om man ska säga någonting om din man också. Jag sa just det till Ylva. Han var ju lärare i parallellklassen. Det var ju då vi kunde se hur de i materialrummet och så. Han körde ju sin motorcykel och då var vi på idrottsdag på en sjö utanför Arboga i Tjulången, det är en liten sjö. Och han körde sin motorcykel dit och så hade han världens längsta rep som hade bundit fast i pakethållaren på motorcykeln. Och sen hängde vi ungar som vindrusklasar i det där repet och han körde över sjön där. Och sen blev det ytterkurva. Ni vet hur det är med sådana slänggungar. Ja, det var bara så roligt. Så makarna Boberg, de förändrade skollivet. Det blev aldrig så likt. Ja. Ja, det visste ni inte. Nej. Gammal mormor. Det visste inte jag. Det visste inte jag. Nej, det är inte möjligt i alla fall.
Och sen slumpade det sig så att jag bodde på samma gata som ni gjorde, Stationsgatan i Arboga. Och jag vet inte om det var närheten då som gjorde att ibland så frågade du mig om man kunde vara barnvakt när ni skulle göra någonting. Och jag just berättade det för Ylva och Sten här. Eller Inge kanske var från den där. De satt i badkaret när jag skulle barnvakta dem. Jag skulle väl lägga dem antar jag. Jag gick i sexan. Ja. Och då passade du på att skruva bort däcket på en av några leksaksbilar. Och så stoppade upp det långt. Hoppade i hålen här uppe någonstans. Jag blev ju jätterädd liksom när man har ansvar för andras barn. Så att jag nödringde hem till min mamma som bodde några kvarter bort och hon kom tutande över och ja, jag vet inte hur det gick till. Vi lyckades operera ut. Det har du aldrig hört. Det vågar jag inte berätta. Det vågar jag inte. Ja. Och sedan så har ju vi, det har också visat sig sen. Nej, men jag måste berätta. Får jag berätta en? Ja. Nej. Ja, då ska jag berätta att bredvid den här kyrkskolan i Arboga, den står fortfarande kvar, urgammal skola. Där fanns det också ett lika urgammalt badhus. Det var verkligen ett sånt här badhus där man ska skrupa sig ren, alltså inte simma 50 meter, utan det var ett riktigt hus där man skulle bada. Och Arboga var på den tiden en liten kåkstad egentligen. Det var små. Efter ån där, det är ju medeltida stad, det fanns mycket gamla kåkar kvar som var sneda och vinda och saknade kanske både vatten och avlopp, inte vet jag. Så många av klasskamraterna hade ju väldigt jobbigt hemma så, de tvättade sig väl i handfat och så. Så därför så fick vi ha renlighetsbad en gång i veckan, vi fick betala 10 öre och så fick vi då tillträde till det här badhuset. Och där var det tante som hade såna här långa rotborstar. Har ni tvättat här de flickor? Sa de. Och om vi då pep nej eller så, då kom de. Och det var samma. Åh, skärten! Det var rotborstbehandling. Och så klagade vi för Kajsa. Och då sa hon, äsch, så farligt kan det väl inte vara. Så hon skulle följa med och bada. Hon badade ihop med oss där. Bytte hon ihop med tjejerna i tjejernas omklädningsrum. Och då hände detta fantastiska, förstår ni. Våra mammor, alltså du var ju då 25 års ålder, våra mammor var väl åtminstone 35 års ålder. Och de hade skära underkläder och bamsebyxor. Kajsa, när hon drog av sig det yttersta lagret, då hade hon ljusblå atlassiden. Ljusblå höfthållare. Det hade vi aldrig sett. Det tyckte vi var höjden liksom. Gud vad fint. Och sen när efter badet när vi skulle klä på oss, då drog Kajsa på sig sina silkesstrumpor så här. Och så hon, du är ju kort i rocken. Strumporna var ju gjorda till en i min storlek. Så Kajsa var ju tvungen att vika ner översta delen så här innan hon satte fast strumpbanden. Och då tyckte vi att det här var säkert highest fashion. Så vi drog ju upp våra yllestrumpor där och försökte vika ner dem. Så vi skulle vara lika rena som du. För du var verkligen alltså våran modell för hur man skulle vara. Oj vad vi försökte härma dig. Ja. Ja, men det vet hon. Nej, och sen slumpade det sig så. Jag flyttade sen ifrån Arboga så vi skildes liksom efter de här 4, 5, 6:an. Och sedan så slumpade det sig så, jag flyttade till andra ställen i Sverige och så jag var lärare på adjunkt på högstadiet. Och då ville jag ville ha en vidareutbildning, jag ville bredda mig där. Så att jag bestämde att jag skulle gå speciallärarutbildning med inriktning tal. Och det gjorde jag i Stockholm. Och sen när jag var färdig talpedagog, då visste jag inte riktigt, jag ville inte tillbaka till Värmland. Av äktenskapsskäl, jag ville få jobb någon annanstans. Och då fick jag veta genom min syster att det är en tjänst i Arboga som är ledig, talpedagogtjänst. Jaha, vad bra, kände jag. Det kan ju vara kul att flytta tillbaka till Arboga. Och då visade det sig att det var ju Kajsa som var min företrädare. Det var när du flyttade till Östersund, eller till Brunflo.
Det var då din plats blev ledig. Och så kommer jag och trampar i hennes fotspår. Visst är det kul? Och gissa vem som skaffade sig i tonåren en sån här lång hästsvans. Gissa vem som har övat busvissla. Så svett som jag kan. Nu är det uppe i så här. Det kunde aldrig jag. Ja. Jaha, och gissa vem som köpte sig motorcykel. Och gissa vem som sen blev talpedagog. Va? Jag har gått i dina fotspår. Skål för Kristina! Skål, skål! Och för Kajsa! För Kajsa och Kristina! Ja, precis. Hermisarna. Skål för Hermisarna!